måste vara väldigt bra på att balansera. Och hur balanserar man då? Är frågan när man sitter på en häst. Grejen är det att det som vi människor använder för att balansera, det är ju våra armar. Om jag inte har förlov att ha mina armar här, men jag liksom tänker att nu ska jag gå här. Det går liksom inte. Och det här gör ridning svårt för att, jo, hästen har också organ som det vi använder för balansen. Och det är dess hals och huvud. När den tappar balansen och vinglar, då slänger den med sitt huvud lika mycket som jag slänger med armarna. Och ridning går ju faktiskt ut på att jag håller med mina balansorgan i hästens balansorgan. Det är därför det blir lite svårt. Så egentligen är det så här att när en häst slänger med huvudet så ska ni se som att den tappar balansen. Vanligaste sättet för att hästen tappar sin balans, det är att ryttaren sitter lite så här bakåtlutad. Det märker ni säkert. När ni sitter så här bakåtlutad måste ni också dra ganska mycket. Eller ni kanske inte förstår att det är mycket, men det är mycket. Man ska inte behöva dra en häst för att den ska gå i form. Så vad som hjälper då, det är ju att man inte lutar sig fram bak, utan kanske rättar upp sig lite och till och med kanske lite fram. Men då kommer många säga att då tappar ju min häst formen. Ja, men då var det så att han inte hade någon form från början, utan den formen du hade, den kom så av att du låg baklänges och drog i en häst som inte hade balans. När du sätter dig i hästens balans, då kommer han att visa att han faktiskt har någon balans, det vill säga han kan inte gå i form på det viset som domarna vill säga. Så det är enkelt test. Vad händer med din häst? Du slutar dra om. Han slänger upp huvudet så här, eller inte behåller det kvar låg och låg eller liksom nere. Då hade han ingen balans på det du krävde av. Så det är en bra tankeställare till alla ryttare.